Up to 12 million hectares of productive land become barren every single year due to desertification and drought alone, while over 1 billion people today have no access to water. By 2050, climate displacement might force 1 billion people to migrate. When people are forced to move in hopes of the better livelihood that they are owed, they face militarized borders. While the climate catastrophe is ignored by politicians, climate migration is presented as border security issue and the latest excuse for wealthy states to fortify their borders. Borders deprive people of agency en masse, trapping and disempowering people while the plunder rages on at the expense of the planet's capacity to sustain life. Constant accumulation requires constant expansion and enforcement. Bombs are the next major factor in displacement and destruction of ecology. The never-ending wars of the US and NATO not only cause massive moves of refugees, these wars are also one of the most acute factors in the ongoing climate catastrophe. The US military alone emits more CO2 than the entirety of Sweden. The imperialist war machinery is at the intersection of creating vast refugee populations and destroying our planet. The invasion of Iraq and Afghanistan were not only adventures in greed, but also displaced millions with the conscious aim to destroy the ecosystems in the acquisition of oil. This is true for Vietnam, Korea, Laos, Cambodia, Mali, Cameroon, Syria, Yugoslavia, and many more. Let's not forget the Swedish company Lundin Oil, with former Prime Minister Carl Bildt at its forefront. It willingly and openly contributed to genocide in Darfur in South Sudan in the hunt for profit. In Sweden and the West, the culprits of the climate crisis are relying on the deeply entrenched neoliberal and individualistic traditions of liberal democracy. The large corporations and political parties are more than happy for you to go vegan, buy an electric car, consume expensive organic vegetables, and even protest peacefully like we do here today. The fact is, changing our habits of consumption only means a shift in how exploitation of people and the earth is carried out. As long as there is a profit margin, capital will happily sell you new, more ethical products while carrying on with business as usual. Just 100 companies are responsible for 71% of all global emissions. So capitalism is the enemy. If every single person at this demonstration goes vegan, moves to a cabin in the woods and lives self-sustaining for the rest of their lives, we will not even make a noticeable dent in global emissions. As long as capitalism and Western dominance over the global South are the prevailing forms of organizing society, our actions as individuals will amount to less than a drop in the increasingly polluted ocean. Today, we appeal to you directly. Those in power are purposely managing this destruction. Tiny reforms and concessions aren't enough because hundreds of millions are losing their livelihoods and see the land around them destroyed. And those most deprived of the agency to control their own lives and environments are exactly those who can grab it back. In this lies the possibility of a good future. Our efforts need to be as systemic as the enemies, but also reflect a different logic and different values. The climate, migrant and workers' struggles must be bound together until we are able to replace what currently is. It is to be replaced by a system based on our needs, against borders, against exploitation,
and against profit. In our group, we try to create community, and we have to constantly defend it against the local enforcers of racial capitalism. We want to invite you to participate and spread our campaign, Staying our love for war, for the abolition of detention centers. Because the less weapons our enemy has, the greater our capacity to determine together a just future. So thanks again for No Border Boiling Pot for your message and to let us amplify our voices. And what do we want? Climate justice! What do we want? Climate justice! When do we want it? Now! When do we want it? Now! What do we want? Climate justice! What do we want? Climate justice! When do we want it? Now! When do we want it? Now! Vi har fått höra många gripande tal och jag förstår att det kan kännas tungt. Men tänk också på hur många vi är här. Vi kräver inte bara förändring utan vi är förändringen. Och nu är det dags för lite mer musik så jag välkomnar upp Stefan Sundström på scenen. Tjena! Tjena! Oj, det var ju rätt mycket folk, ser jag nu. Jag tänkte köra en låt om den här stan. En dröm jag hade om den här stan som inte var sann. Börjar där. Grön, grön, grön var min dröm om en stad. Skön, skön, skön var min sömn. Sen vaknade jag och jag somnade in ibland röster och småungars skrattande skrik. Nere från gatan och springa av små fötter och folk som satt och sjöng på ett fik. Och lindarna blomma och bina hörde surra i kronornas blom. Alla gator var mina och dina. De var allas egendom. Längst in i dig, längst in i mig finns en och samma stad. Om vi går dit så hittar vi kanske varandra i Björns trädgård eller i någon park. Där vill jag vara. Vind, vatten och sol smekte vår stad i min dröm. Vind, vatten och sol försörjde vår stad med värme och ström. Och det glödde av glöd in i tunneln. Stora fönster som släppte in sol. Bergväggen var helt bespunnen med klematis och kaprifol. Och folk hade tid för varandra. De såg länge på varann. Längs kajen så såg jag dem vandra, förälskade hand i hand. Och längst in i dig, längst in i mig finns en och samma stad. Om vi går dit så
kanske varandra till slut i någon park, och där vill jag vara. Och ingen var stressad och fattig, och ingen var nojig och rik. Och människorna sprang med varandra in på nattöppna utefik. Grön, grön, grön var min dröm om en stad. Skön, skön, skön var min sömn, men sen vaknade jag. Tack så mycket. En låt till innan om jag. Det är så mycket som jag inte behöver, som jag inte vill ha. För mig är det bra. De lockar och pockar med fel sorts klöver. Ni vet stålar och deg, det där som alla måste ha. Oh yeah! Men jag vet en annan sorts klöver som blommar ute på ängar bland ros och lupin. Där kan du och jag vara helt gratis i sommar, bland blommor och blad och blommor och hej, hej, och det bästa i livet kostar inte ett öre. Så vad fan har jag för mig när jag stressar omkring? Men nu tar jag allt onödigt lösöre och säljer på Blocket och slår dig en pling. Är ni äntligen?